Tusen tack. Det är otroligt roligt att vara här och det är hedrande att, som konsumentminister också ansvara för Svanen som ju är mycket välkänd men också för Ecolabel Blomman som vi måste tillsammans göra mera välkänd. Det är väl en av mina, kan man säga, utmaningar som konsumentminister de närmaste åren. Man kan ju bara konstatera för det första att Svanen är ett av de mest välkända varumärkena idag i Sverige. Och siffrorna i sig, de talar rätt mycket för sig själva faktiskt när det gäller Svanens status. 98% av de svenska konsumenterna känner igen Svanen. Och det kan vi koppla på vilken annan produkt som helst. Det är ganska få som når så hög hitrate som 98%. 86% vet dessutom om att det är ett miljömärke. Så att här ligger man otroligt väl till i de kategorierna. I en officiell brittisk utredning som kom 2008 sa man att Svanen blev utnämnd då till en världsledande miljömärkning. Och i och med att Svanens varumärke är så pass starkt också idag så gör det förstås att EUs eget märke Ecolabel har svårare att tränga igenom bruset och bli känd och etablera sig på samma sätt. Det är också något som ligger i våran utmaning. Temat för dagen är sociala medier och konsumentpolitik. Och man kan säga precis som du nämnde inledningsvis att vårt kommunikationssätt har ju ändrats väldigt mycket på relativt kort tid. Jag minns själv när jag blev ung engagerad liberal i början av 1990-talet. Då hade det ungdomsförbund, liberala ungdomsförbund som jag var engagerad i, hade inte ens en hemsida. Det tog någon gång till mitten av 90-talet och vi fick vår första hemsida. Jag fick själv min första e-postadress, tror det var 1994 eller 95. Jag var inte en sån här early adapter. Jag skaffade mobiltelefon först 1998. Så att jag är ingen sån här, jag är inte så snabb även om jag är ute i sociala medier mycket. Men man kan se verkligen hur våra kommunikationsmönster har ändrat sig otroligt på kort tid. Vi ser ju att Svanen, Konsumentverket, Sveriges konsument med flera finns alla idag. De här medierna, Facebook, Twitter och mera. Jag delade ut Sveriges konsumenters pris, blåslampan, i tisdags på kvällen. Och jag kan bara säga att det dröjde inte många sekunder förrän det var såna olika hashtags på Twitter där folk följde och meddelade vem som hade vunnit priset. Det blev direkt en väldigt stor debatt. Så ser man hur mönstren ändrar sig otroligt, otroligt mycket. Man kan säga att fjärran var den tid då politiker i Sverige bara siktades och i världen också på stora debattsidor och i de stora etermedierna, primetime news, Rapport och Aktuellt och för svensk del. Och det var väl den här mannen, Barack Obama, som var den som kanske gjorde att sociala medier sågs som en väldigt stark kanal just att få ut sina budskap på. Och förstås följdes av en hel värld som ville bli Obamafierade. Men något som är viktigt också att betona kan jag säga från min roll som politiker, som också handlar om att bygga ett varumärke för en politisk ideologi, för sitt parti och också för sig själv som minister och verksam politiker, det är att man är väldigt naivt om man tror att det räcker att finnas i sociala medier för att bli stark, synlig och nå framgång för de värderingar man står för. Obamas succé, det var ju att han hade ett starkt politiskt budskap. De sociala medierna var bara en kanal, en verktyg för honom för att nå ut med detta starka, väl paketerade budskap. Det måste man vara otroligt medveten om. Vi kan ju bara konstatera att några av världshistoriens mest framgångsrika värderingsbudbärare hade olika sätt. Jesus fanns inte på Facebook, men den rörelse som han startade har påverkat miljoner människor efterföljare och rekryterar tusentals personer varje vecka och dag i världen. Mohammed hade ingen blogg. Ändå ser man hur islam fortfarande som religion attraherar många människor globalt världen över. Buddha twittrade inte heller. Men det här är exempel på tre stycken personer i världshistorien som representerade världsreligioner som lyckades föra ut ett budskap och fortfarande har ett budskap som betydligt många människor vill engagera sig och följa. Och som påverkar också efter deras egen tid. Och det är det som jag tror är väldigt viktigt att gå tillbaka till. Jag brukar säga att i politiken så är det så att värderingar vinner val. Och det är samma så för ett framgångsrikt företag, en förening eller en rörelse. Att man måste bottna i det man står för. Då först blir man trovärdig. Jag twittrar och facebookar regelbundet.
jag gör det själv personligen. Det finns inte ett enda inlägg som läggs upp på min Twitter-sida eller på min Facebook-sida som någon av mina medarbetare lägger upp. Utan jag gör allting. Och jag tror att det är väldigt viktigt att göra det också när man är budbärare. För att det är ungefär som ett falskt leende. Det märks att det är falskt. Man måste hela tiden gå tillbaka till sig själv och visa att det man kommunicerar personligt, privat, politiskt, vad det nu är, att det följer en tydlig röd tråd och linje. Och jag kan bara personligt kort reflektera över min roll då som politiker. Att om jag gör exempelvis ett Facebook-inlägg och skriver någonting. Jag la upp en fråga igår om att de amerikanska abortmotståndarna i Mississippi hade förlorat en votering. Och det blev jag väldigt glad över då, i och med att jag tycker att kvinnor har rätten till fria, lagliga och säkra aborter. Då la jag upp ett inlägg och skrev en kommentar. Det dröjde kanske en timme så hade 140 personer satt tummen upp på det här. Men vad betyder då det? Ja, 140 personer höll bevisligen med mig. Men det innebär ju inte att de här 140 personerna kommer att rösta på mig i nästa val. Det är ju personer som jag är vänner med som tillhör en helt annan ideologi eller tillhör en helt annan politisk rörelse eller finns på en annan skala. Men det är en värderingsbudskap som människor kunde snabbt och kvickt säga sin åsikt i. Man kan se också väldigt tydligt från ett politiskt perspektiv att när man jobbar i ett val och gör en personvalsrörelse så kan vi följa oerhört snabbt i mitt team att där vi har varit och delat ut mitt material i brevlådor och Folkpartiets material. Det är klart att vi har en strategi också hur vi ska nå människor. Men där kan vi se också när vi tittar på valresultatet att vi också har nått tydliga framgångar. Vi har synts exponerat oss mot en viss grupp och det har också gett resultat också i personvalskryss. Men sociala medier vill jag betona får samtidigt också aldrig bli en slags ersättare. Varken i politiken eller i företagskommunikation för det personliga mötet. Och för att man betyder jobbar närmare. Det handlar lika mycket som att försöka leva som man lär. Och se att försöka redan hitta de människor som har samma övertygelse. Eller som Svanen då brinner för exempelvis miljöfrågor. De finns där ute. Det gäller att nå dem istället. De den här grunden som redan är uppbyggt. Vi kan se att värderingar är väldigt mycket en kompass för många människor i en också en väldigt turbulent värld som vi befinner oss i. Jag kom precis nu på morgonen från EU-nämnden på riksdagen. Kom rusande därifrån där vi pratar mycket om skuldkrisen. Vad som sker i Europa just nu. Och då ser man också att politiker som har en lugn hand, en fast politik i den här turbulenta perioden. Det är också någonting som lönar sig i längden. Kommunicerar man värderingar tydligt så ger det också resultat. Otydlighet innebär att vem som helst kan komma att knacka på dörren. Man får inte en värdering, man får inte den här kontakten tillräckligt mycket. Marknadsföring då idag, om jag går in på mitt plan mera som konsumentminister, så kan vi se också väldigt tydligt att just det här personliga stråket är oerhört centralt i människors handlande. Och därför tror jag att många som jobbar som marknadsansvariga på företag, en del av er är säkert här i publiken, drömmer förstås om att få ett lika starkt varumärke som Svanen har, att få den här trovärdigheten. Då ska man ju vara väldigt medveten om att Svanens starka signum bland svenska folket, det var ju inget som byggdes upp över en natt. Det är ett långsiktigt arbete där man har kunnat successivt bygga upp, möta nya grupper, bygga upp sitt varumärke och bli starkare och starkare och starkare. Vetenskapliga studier visar att ungefär 60-70% av alla de köpbeslut vi tar, oavsett om det handlar om vad vi handlar i matvaruaffären eller vad vi handlar på bensinmacken eller kläder, möbler, inredning med mera, kommer från rekommendationer från vårt eget nätverk. Och det kan förstås vara allt från arbetskamrater till man pratar med föräldrar när man hämtar eller lämnar på dagis på morgonen. Det kan vara släktingar, vänner, människor som man träffar i sin vardag. Men det här nära nätverket påverkar otroligt, otroligt mycket. Det är därför företag måste vara oerhört vaksamma för att hamna i badwill. Jag brukar säga att jag som konsumentminister vill att man ska använda sig mer av name and shame. Hänga ut företag som misskötts, men också med name and fame. Lyfta företag som är bra. Och handen på hjärtat, så fungerar vi också mycket själva. Ska man exempelvis... Jag är i perioden nu av att jag håller på att flytta snart. Och då frågar jag förstås vänner om var hittar man bra tapeter. Och det är klart att det kan jag ju fråga via sociala medier också. Via Facebook och Twitter. Få en större så kallad vänkrets som ger mig tips. Men det är också mycket så att jag frågar Jenny, min arbetskamrat. Jag frågar föräldrarna jag möter på dagis på eftermiddagen om någon som har flyttat. Man frågar tips. Man påverkas otroligt mycket av de människor man redan har ett uppbyggt förtroende för. Men då kan det här varumärket också raseras oerhört snabbt om man hamnar i någon form av skandal. Skulle Svan exempelvis saluföra produkter som hängs ut i Aftonbladet som
miljöfarliga, att ett företag som har en miljöfarlig stämpel, att man har misstag har stämplat ett företag som då inte sköter sig på den här fronten, så skadar det varumärket otroligt mycket. Så att det är väldigt viktigt att hålla sig, hålla det rent. 80-90% av internetanvändare läser dessutom rekommendationer på nätet. Och det här bygger på en undersökning som man gjort bland människor som kommer från 50 stycken olika länder globalt. Man frågar ofta, man är på olika forum, är man exempelvis i barnskaffarperioden så kanske man är på sajter som Familjeliv för flera, Mama, där man vet att människor har samma intresse för tillfället. Man frågar om tips och råd. Så att internet är otroligt, otroligt, otroligt tydlig. Men då måste man ju också se till att de mindre seriösa företagen inte kan agera hur som helst. Och där ser vi också en sammanglidning idag, att det kan vara väldigt svårt om man exempelvis köper en modetidning. Att veta vad som är reklam och vad som är redaktionell text. Ibland glider de isär väldigt tydligt. Och man ser också hur annonser allt mer, inte minst tidningar som riktar sig mot unga tjejer inte minst, blir mer och mer av en redaktionell karaktär hur man har byggt upp dem. Det kan vara någonting som ser ut som en intervju med en person men handlar om reklam för ett visst klädmärke. Man ser hur klädmärken ibland sponsrar ett helt modreportage på flera sidor i en tidning fast man tror att det är ett redaktionellt reportage, och så läser man finstilt längst ner att det faktiskt är så att det är en reklamannons från ett företag. Så det här med dold marknadsföring är något som vi ser som ett växande problem, hur man då kan bli manipulerad på olika sätt. Man ser också hur företag använder sig allt mer av bloggar och sociala medier. Här finns också en gränsdragningsskala. Återigen har det varit mycket debatt kring framförallt och många av de populära bloggarna som finns på nätet. Många som slarvigt kategoriseras som modebloggare. Där det ofta är en slags sammelsurium av både texter, redaktionella texter men också reklam, inbyggt, utlottningar med mera, med mera. Och det är klart att här är väldigt viktigt att se till att vi gör konsumenter starka i grunden så att man kan inte minst unga kan genomskåda den här formen av budskap. Vad jobbar vi med och vad är det för åtgärder vi tittar på när det gäller just hur man ska hantera reklam och marknadsföring med mera? EU-kommissionen håller på med en utvärdering om något som kallas så direktivet om otillbörliga affärsmetoder. Och det är faktiskt samma direktiv som ligger till grund för den svenska marknadsföringslagen. Och där kan man vara ganska stolt som svensk konsumentminister att vi är inte bäst i test i Sverige på alla fronter. Det finns EU-länder som har kommit längre när det gäller konsumentstöd och konsumentskydd. Men vi ligger i framkant. Och mycket av det arbete som görs handlar om att man faktiskt kopierar det svensk konsumentlagstiftning redan har gjort. Man tittar på det, man inspireras. Nu i höst så kommer EU titta på det här med tvistlösning. I Sverige har vi ju allmänna reklamationsnämnden som är en slags balansvåg mellan dels konsumenter men också företag. Vi har Råd och Rön som har svarta listan där man hänger ut företag. Vi har ett system som då är dubbel på det sättet. Och det är något som EU tittar på. Hur ska man skapa en sån här tvistlösningsmetod på europeisk nivå för tillfället? Konsumentmärket är en myndighet som jobbar som tillsynsmyndighet när det gäller just reklam då framförallt i sociala medier. Och de här frågorna är ju väldigt gränsöverskridande. De flesta av oss för 10, 15, 20 år sedan handlade kanske mestadels produkter traditionellt sett. Man kanske handlade via postorder, det var det mest radikala man kunde göra. Men man handlade ofta i en butik. Nu har vi helt andra mönster. Vi handlar på internet, vi handlar på semester när vi reser till annat land. Och där har man också fått nu faktiskt i höstas ett nytt konsumenträttsdirektiv som gäller i hela Europa. Så vi faktiskt får samma stöd oavsett vad vi handlar produkter. Och det är otroligt bra med tanke på att vi har mycket mer friare livsstilar idag och reser på ett helt annat sätt än tidigare. Min största satsning som jag har gjort som konsumentminister är att jag tog fram en utredning som ska lanseras den sista mars eller maj. Mars i nästa år, 2012. Och det är den största konsumentutredningen på över 10 år. Där man har representanter från både konsumentorganisationer, från näringslivet, från föreningar, från forskningen. Men där man tittar på hur man ska få ett konsumentstöd i Sverige som gäller i hela landet. Idag är det så att 266 av Sveriges 290 styrkommuner har konsumentstöd. Men det är många kommuner som väljer bort det också. Och där är också spännande det här med internet. I Holland så har man ett konsumentstöd som sker mycket i form av call center där man är öppet 7 dagar i veckan där man kan ringa som konsument och få tala med jurister som är topputbildade specialister. Och det är väldigt generösa öppettider på helger och sena kvällar där man kan få hjälp då direkt. I Sverige kanske man råkar bo i en kommun där kommunens politiker har struntat i att ha
konsumentvägledning. Och då har man ingen att ringa till alls. Man kanske ringer till Konsumentverket, men det är inte de som ska svara på det. Så det här är jätteviktigt att se till att få ett stöd som gäller i hela landet. Och där kan man bara kort också nämna att vi har ju sett också en problematik kring att vi handlar ju allt mer via mobiltelefon och via exempelvis så kallade appar på våra läsplattor. Och ni har säkert läst om de här smurfbären som några barn råkade väldigt illa ut för. Och det var ett väldigt stort bolag då som hade sålt de här smurfbären som ju var rädd för sin badwill och betalade familjen tillbaka de här pengarna. Så att det löste sig på ett bra sätt. Men har vi också tillsatt en utredning för vad det är för regler som gäller. Det är ganska ofta så att barn som inte är tillräckligt gamla får sluta ett kontrakt köper olika produkter på ett sätt som kan inte alltid genomtänkt och så slutar de med en gigantisk telefonräkning på 5 siffror, till och med mer räkningar till föräldrarna. Så att det här är jätteviktigt att vi helt enkelt står upp för det här. Avslutningsvis, jag tror på samma sätt som Svanen att ett starkt varumärke byggs bäst och behålls bäst om man har en ärlig vilja att förändra. Och det känner människor, både som konsumenter i olika roller i samhället. Man känner om en person är falsk eller äkta. Man känner om ett företag har en intention att förändra i ett sätt som man tycker att samhället går i rätt riktning. Men det bygger också på trovärdighet. Att fortsätta att driva på samma sätt konsekvent de frågor vi har. Och jag tycker att det här citatet av en av mina förebilder, Janis Joplin, är väldigt bra på det sättet. Oavsett om det Svanen eller politik som gäller. Don't compromise yourself because you are all you got. Det varumärke man har, det man själv eller som här Svanen. Tack så mycket. Tack. Tack så hemskt mycket, Birgitta. Även Svanen började sin bana lite grann för att stävja otillbörlig marknadsföring. Det vill säga många företag som använde miljöargument fast de kanske inte hade grund för det var en av anledningarna till att konsumentministrarna i Norden sa att nej, vi behöver en officiell märkning utav miljöanpassade produkter. Så det är en fin koppling faktiskt. En liten fråga bara, Birgitta. Jag tänkte på, ser du den nya tekniken med sociala medier, ser du att det är till gagn för konsumenterna för att de här kan få en större informationsmängd in, eller ser du att det är ett hot för att man kan använda de här kanalerna till att lura eller föra konsumenter bakom ljuset? Är det en styrka eller en svaghet i systemet? Det är absolut en styrka. Jag är liberal och framtidsoptimist och teknikoptimist. Jag tror att alla former av kanaler som kan föra oss framåt och också föra oss närmare varandra är något som vi ska lyfta fram. Men det är väldigt viktigt att se också att kunniga konsumenter blir medvetna konsumenter. För att kunna ha en stor valfrihet oavsett om det rör vilka förskolor barn ska gå i eller vad vi handlar för produkter och varor på nätet, så är det viktigt att vi också får kunskap. Och där kan jag göra mycket som politiker genom att se till att det är bra konsumentvägledning, se till att skolan jobbar med barn, kritiskt tänkande och så. Men det handlar mycket om också vårt eget ansvar. Det får man heller aldrig ta bort. Att det är otroligt viktigt att se att vi också har ett eget ansvar. Visste vi mer i många situationer skulle vi inte göra de misstag som vi gör. Frågor till Birgitta? Om sociala medier eller konsumentpolitik eller kombinationen utav dem. Varsågod. Får vi hjälp med Birgitta? En fråga om otillbörlig marknadsföring. Så är det just att det glider ju isär mycket mer idag när du använder sociala medier. Att använda det i form av medarbetare på ett företag eller använder jag det i form av privatperson. Mm. Och där finns det ju ganska stora risker att man skulle kunna utnyttja otillbörlig marknadsföring, att man låter medarbetare agera som i form av privatpersoner, både för att hissa sina egna produkter till sitt eget bolag, men också för att man kan dissa konkurrenter och starta dem. Så det är en ganska svår gråzon där. Det är väl i och för sig någonting som alltid har skett i alla tider. Jag vet inte om ni har sett den här danska tv-serien Matador, som är en gammal klassiker. Har ni inte sett den så bör ni göra det. Det handlar ju om en ung, ambitiös, ensamstående pappa som kommer till Nordjylland och startar upp en affär. Han är uppstickaren, och vad gör grannskapet, etablissemanget i den här lilla stan? Jo, de börjar baktala honom på olika sätt. Alltså hans produkter, för att man blir avundsjuk på hans framgång. Så jag tror att det här med att hissa och dissa
för att tala modern språk, det är något som alltid har förekommit. Sociala medier blir bara en ytterligare dimension där man kan förstärka det. Men det som är bra med den här konsumentutredningen vi har tillsatt är att vi har plockat in personer som har mycket erfarenhet av att jobba inte minst mot unga och jobba det här med varumärken som också kommer från företagsvärlden. Så att vi har personer som har den sidan också som finns med. Alice Ba exempelvis har jobbat väldigt mycket med sociala medier. Hon sitter med i den här gruppen. Ebba von Sydow skulle ha varit med men fick hoppa av andra skäl. Men så att vi har jobbat otroligt mycket för att få det här breda personer som har ingångar alltså i bägge världarna för att kunna förstå bättre. För det är ett problem som du tar upp och inte minst när reklam väldigt sofistikerat ibland sammanblandas med redaktionell text där man också själv kan köpa ibland kanske en utländsk modetidning. Det är oerhört svårt ibland att se vad som är vad. Man läser en sida där skönhetsredaktören gör reklam för hårbalsam. Och sen så inser man efterhand att men det här var ju en annons. Så att det är oerhört svårt också finstilt. Och där kan vi känna som både som liberal och som konsumentminister måste hitta en sund balans också. Det som har varit fint i Sverige med allt ifrån allmänna reklamationsnämnd till den konsumentlagstiftning vi har, det är att vi har haft oftast ett ganska bra samspel mellan näringslivet och mellan konsumenter. De flesta svenska företag följer råd och rön, svarta lista. Man är rädda för att bli uthängd och sådär. Men det är en svår mark att gå på hur långt man kan gå eller inte. Men jag tycker det är bra att det är viktigt att inte reglera för mycket. För att det gynnas vi inte av i längden. Mm. Tackar. Så bra. En fråga till då. Tack Jens. Hej, Jens Henriksson från Sveriges konsumenter som omnämndes i presentationen. Jag hade egentligen tänkt att fråga det där marknadsföring och den frågan som nyss var, men jag ställer en annan fråga. Det handlar mer om integritetsfrågorna. Jag tror också som du att konsumenten har enormt mycket att vinna på utvecklingen med den snabba kommunikationen och att det faktiskt i det stora hela stärker konsumenten väldigt mycket. Men sen så handlar det också om de här olika moderna metoderna har ju stora problem när det gäller integritet när det gäller konsumenten, och det finns också integritetsrelationer i relation till din arbetsgivare när vi ser att vi använder de här, så den typen av problematik verkar ju inte som att EU, du är också EU-minister, att EU riktigt tar tag i, för att det är väldigt många enskilda konsumenter som faktiskt inte förstår vad avtal och avtalsvillkor innebär. Och där ligger också problemen med svårförståeliga avtalsvillkor som en annan fråga i relation. Och jag tycker de här frågorna är ju ganska allmänna frågor, men de blir väldigt tydliga när man pratar om sociala medier. Mm. Så det är ju mycket bredare frågor än i relation till sociala medier, men jag tycker de blir väldigt tydliga just det här med avtalsvillkor och med integritetsfrågor. Har du några reflektioner runt det? Jag tror överlag när det gäller integritetsfrågor så är det något som hela EU med Sverige inkluderat måste tänka på mera. Att det har gått väldigt snabbt nu, och det här är ju liksom väldigt rörlig materia. Men jag tror skapar man gemensamma regler som ju konsumenträttsdirektivet är, så skapar man i alla fall en gemensam plattform. Och i somras också kom ju något som heter EUs leksaksdirektiv, där man då får samma spelregler för leksaker som ska säljas. Och EU är ju en gigantisk inre marknad. Det alltså handlar om en halv miljard människor, 500 miljoner individer. Det är ju fullkomligt fantastiskt att man kan handla över gränser. Kunde man inte för 20 år sedan på samma sätt. Men jag tror att gör man mera spelregler, får man upp mycket lagstiftning på EU-nivå, då kan man också vara tydligare. Att man vet vad man som gäller. Men i grunden, men jag kan också tycka att när man köper en vara ibland att det är otroligt snårigt att förstå. Även om man har gått en akademisk utbildning, man har läst, för att det är väldigt, och där kan man väl också se till hur det kanske går att, jag har ingen universal lösning, men hur man kan strama upp. Men grunden är, man måste biffa upp konsumenternas kunskap. Väldigt många av de som hamnar hos budget- och skuldrådgivare eller hamnar i orörda problem, det är personer som aldrig hade behövt hamna där. Om man hade haft lite mer kunskap i grunden. Och det tror jag också är viktigt att se. Så bra. Tack så hemskt mycket Birgitta för det. Jag vet att du har...